Trettontold med sömlinjens m-värde, k-värde, ekvation. Det är jätteviktigt att ni måste kunna veta vad det är m-värde och k-värde. Därför att en ekvation är hela tiden så här. Y är lika med kx plus m. Så om ni vet vad det är k, vet ni vad som är m, då är ni klara med det. Med den där C-delen. C-delen kanske det svåra. M-värde är där linjen träffar y-axeln. Så minus 1, minus 2, minus 3. Det är minus 3. Och ni skulle tänka att ni ska ta ett steg till höger. Så här är vi. Så gör man så här. Ett steg till höger. Så. Och sen vi skulle uppåt. Eller neråt, men den här gången det går uppåt. Så ser ni där. Så. Vi måste träffa den här linjen då. Så har vi 1, 2, 3, 4. Och det är det 4 som vi pratar om. Om det är neråt så måste ni skriva negativ. Om det är uppåt, det är positiv. Då är vi klara. C nu då, som är viktigast just nu, är 4x. Minus 3